Oh, here we go. Låg det en hamburgare på bordet där? Jag tyckte nog att jag såg en hamburgare. Jajamensan. Bye bye. Åh. Oh, nu flyger vi efter han. Hey May. What's going on? Get ready. I'm going up there. Oh. Hey, I found something. Ja, där såg jag inte någonting av vad som hände på din skärm. Nej, bara jag glad för det, men jag var stressig. Disgusting. Nu är vi på månen. Och, surprise, den är inte gjord av cheese. Oh shit, jag flyger. Oh my goodness. Okej. Okay. Vart är han någonstans? Där är han. UFO driving skills not good enough. Kan du skjuta? Skjuta! Bra! Träff. Oh jävlar, nu flyger han fort här. Bra, Mats. En till träff. Och nu flög han bort jättesnabbt här. Vart är han någonstans? Där springer han! Ta han! Oh, ta han! Nice! Yes! Söta! Moon Baboon, how do we get back to Rose? Best friend. Hello, she has a new account called Moon Baboon. Okay. Oh, they're fucking genius. Come on, just pay attention. Maybe we can help you become friends again. Huh? You think so? Yes. I can ask Rose to play with you again. But you have to help us get back to her. Okay. But you have to promise you won't make her cry. Yeah, we promise. Bro, did I let into some promise? Tell Rose that whatever happens, I'll always be her best friend. Holy shit, that was mind blown. Oh, come in. She's over there. Oh, Rose. Oh, 3-2-1 book. Darling. No. This might look strange, but it's us. It's Mom and Dad. Rose. We need your help. Look. It's us. Why can't she not see us? She can't see us. Sweetheart. Oh, vi ska rita på pappret. We need to talk. Kom igen. Det skulle vara amazing. To break the spell. Darling. She can't even feel us. What are we gonna do? Yes. Wait. Yes. Did you just see that? Ta pennan och skriv. To affect stuff around her to get her attention. Yes, that's perfect. Right. Let's destroy something. Nej. Wow. Rose loves her elephant. Nej men. It's her best friend. We destroy the elephant. We make Rose cry. Oh my god, May. That is a great idea. Vi är hemska föräldrar, bro. Det här. Yes. Kom med. Now we just got a. Kan vi inte göra så gråta happy tears? Ja, eller hur? Åh, yuck. Oh, my nose is itching. Yeah, that's the dust. We must remember to clean under her bed. Yeah. Noted. Alltså, får jag bara påpeka en sak? Jag vet inte hur långt vi har kommit, men vi måste ju ha kommit långt. Och vi har fått en trofé.
Vi måste ju ha missat hur mycket som helst. Jag tycker vi tittar. Det finns ju inget annat vi kan göra. Nej. Jag tycker vi tittar. Fan. Bra fråga. En trofé har vi. Kan vi gå in här i elden? Vad är det här för något? Nope. Okej, jag följer med dig. Vi går upp där. Yeah, we'll just get a replacement. Yeah, it's time for a new friend. Oh, yes, please. Snälla, kan vi köra bilen? Oh! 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 I don't know why. Okay, well, let's just find it. Skjut. Var fan ska jag någonstans? Jaha. Eller kan du testa? Ja. Oh! Okej, okay, vad? Ja, det är en ramp precis framför oss. Ah. Oh, shit. Are you ready for this? As ready as I'll ever be. Let's go. Go! Woo! Oh! Det där var nog lite... Okej, okay, det var lite högt. Okej, okay, det var lite grann. Jag ska igenom ringen, antar jag. Okej, okay. Inte så mycket. Vi tar lite till. Här tar vi. Det där är nog för mycket att testa. Det är alldeles för mycket. Woo! Okej. Okay. Åh, oh, det var bra! Men jag sprängs ju bara. Ja. Ja, vänta. Kan du åka? Testa det. Ja, det funkar väl. Ja, yeah. Yeah. Osh. Hur vrider jag på det? Ja, så. Det här var ju jättesvårt ju. Trofé! Jag fick en trofé. Fick jag. Ja, fick du också? Jobba. Ja. Ja, men är det kanske allt vi ska göra här? Vänta. Åh, oh, här är en couples challenge uppe på. Vill du verkligen ha en till? Nej, jag borde få nog snart tycker jag, men stay on. Oh, men Jesus, det här är ju mitt game. Det här är ju min match, boss, du vet. Okej. Okej. Åh. Börjar du bli nervös? Ja! Perseverance makes your butt hurt. Whatever. Got him! Åh, så det var bara en trofé här. Vad lustigt att vi sitter och pratar om troféer. Kan vi gå upp här? Ja. Jag ska hoppa i bollhavet. Ska vi hoppa i bollhavet? Woho! Jaha, vi dog. Nej. Men kan man kanske vrida bilen? Nej, det går inte att göra någonting annat. Okej. Men här borta kan vi ju gå. Här är en pil. Magic Castle. Yes, kommer. Jag ska bara utforska den här leksakslådan. Nej, det ska jag inte alls det. Här ligger en äppelskrutt. Det är ju lite äckligt. Det är lite äckligt då. Okej, vart är vi? Magic Castle. Oh, no. Magic Castle, let's go. Okej, jag går över här. Hoppa upp på dem där. Ja. Yeah. Oh! Oops, sorry. Should have seen it coming. Got him. Okej, jag springer runt. Här kan jag öppna åt dig, tror jag. Oh! What the fuck? Nej, ja, det var inte det. Okej, okay, nu har jag har släppt kontrollen. Oh. Okej. Okay. Oh, vad? De där ska nog jag vrida på. Jag fortsätter, jag går vidare. Här kan jag göra någonting. Got him. Yes. Och sen... Oh shit. Åh! Ja, okej, okay, then. Så okej. Okay, gul först. Yes. Och så ska jag stå här ute på kanten. Åh, oh, jag var för tidig. Okej. Okay.
Så om vänta, du... Okej. Vi måste ju typ hoppa samtidigt. Mhm. Jag kollar på dig bara. Ja, du kan ju titta på min skärm. Jag hoppar nu. Snyggt, snyggt. Nej! Jag trodde du hoppade. Nej, jag bara okay. Böt. Jag hoppade först över och sen hoppar jag en gång. Okej, okay, okej. Okay. Nu hoppar jag på den gröna. Snyggt. Och så nu hoppar jag över. Och nu hoppar jag. Snyggt. Very och nu kan nice. Du öppna åt mig, va? Ja, yeah, here we go. Åh, oh, jag muff. No. Nej, jag missade. Nej, åh. Oh. Got him. Och det här är väl yes, sir. Men, ja, där finns en krok. Hallå. Ja, vi har råttor. Nice. Yuck. Maybe they're friendly and actually help us in this world. Oh, fat chance. Oh, man. Okay. Ja, det här är ju... Kunde du få ner den där? Ja, men ingenting hände vad jag kan se. Kanske om vi får ner alla. Man kan inte ta upp dem. Det händer ju ingenting. Du, det här är en trofé, det här. Ska nog bara hoppa. Okej. Okay. Holy Jesus. Nej! Ah, Jesus! Ah! Ja. Alltså! Nej! Ja. Easy, made it. Nej! Jag har för bråttom, jag har alldeles för bråttom. Säg, ja, herre säg. Min skapa. Nej, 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 nej. Okej, tvåan, trean, tvåan, trean. Tvåan! Got him. Nej, jag har okej, jag får börja om. Okej. Tvåan. Nej! Jag tror det är lättare om du hoppar över till höger. Det tvåan. Gjorde jag till slut. Okej. Ettan. Tvåan. Ettan! Nej, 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 made it. Yes. Okej. Nu kan vi få klossarna där inne. Det är också en krok här. Vi kan å... jag testar åka in här då. Ja, jag testar åka in här. Jag böt för tidigt. Nej, men varför? Varför? Nu kan jag bli för... Jag testar hoppa in här. Och så byter jag. Jaha, okej, okay, du ska nog byta. Åh! Oh, okej, okay, så jag ska gå på... Jag ska byta djur. Ja. Vilket djur var det som kom först? Råtta, den där gula råttan var det. Råtta, okej. Okay. Råtta var den här, yes. Och sen och häst, sen... häst, häst, häst. Och lamm. Nej, det finns ingen råtta, råtta, råtta. Det finns ingen... Nej, råtta! Ah! Nej, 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 nej! Okej, råttan, hästen. Nej! För tidigt. Oops, för tidigt. Råtta. Häst. Häst. Och så nu var det väl råttan igen. Råtta. Och nu... Gris. Gris, gris, gris. Björn, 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 björn. Eller vad det är, jag vet inte vad det är. Åh, oh, nej. Åh, oh. Oh, herregud. Okej, okay, jag tar upp grodan.
Och nu har vi olika djur också. Fantastiskt. Ja. Ja. Hund. Lejon. Uff. Får. Nej, oh! Jag stod inte på den. Ah! Okej, vad var det? Det var groda och sen var det hund. Och sen var det lejon. Sen var det får. Och nu borde du komma igenom. Nej, groda. Nej, groda! Åh, oh, nej! Okej, groda. Och nu var det grodan, va? Groda. Ja. Ja, snyggt, snyggt, snyggt. Rått. Och lejon. Nej! Stressad jag blev. Vad stressad jag blev. Okej, okay, då kan du trycka på kossan åt mig. Eller vänta, kan du hoppa upp där, bakom dig? Tänk om det är en trofé på väggen där bakom dig. Oh, wow. Eller undrar om du släpper in mig där. Jag kanske ska, det kanske är dit jag kommer. Ja, där. Det är dit jag kommer om du trycker på kossan. Och då ska jag göra det först. Ja, jag trodde det var någonting gömt, men det var ju bara helt så. Got him. Let's see. Where to next? If you're ready, we're climbing the abacus. Ah, yes. The great abacus. Long have I dreamed of scaling its peaks. Got him. Men jag kommer. Hur går det? There we go. Ja, du hoppar på en gång du. Åh, jag sitter uppe. What? It's Rose's homework. It looks like we have to solve it. I helped her with it the other night. This will be easy. Jaha, lika med. Ja, men lika med 5. Då är det ju... Det finns ju inte 0. Det finns ju inte 0. Jo, vi ska göra 12. Okej. Okay. 8 och 4. Okej, ja. Okej. Okay. 5. Vi ska göra 9. 5 och 4. Så 5 och... Vad fan är 4 där? Ska göra 10. 2 och 8. Det fanns inte 4. Jo, 4 och 6 fanns också. Oh, here we go. Easy. Oh, nej, memory. Memory, memory. Oh. Okay, we're gonna be here a while. Okej. Okej. Körsbär och äggplant var det där. Banan. Päron. Körsbär, ägg, päron. Päron. Den har vi inte sett, så vi testar här. Oh, körsbär är borta. Då är det här ägg och det här är apelsin. Och så var det en banan här, va? Bananen är här, den där okay. Har vi nog inte sett. Vi testar den här, va, eller? Den här har vi nog inte sett. Ja. Eller ta den, där. Ja. Ta den du står på. Det var den här. Yes. Jag tar den här uppe. Ge oss banan. Strawberry. Nej. Den har vi inte haft, va? Nej. Vad var det här? Det här var apelsin och banan. Yes. Då är det ju den här. Nej. Ta en av de här fel först. Yes, snyggt. Yes. Got him. Åh, nej. Till 2. Till 3. Var det helvete 3? Uppe. Till 4. Till 5. Åh, det går ju på tid. 7. Ja. 8. 9.
Nej, men va? Vi gick ju bara bredvid. Sex. Åh, sju. Åtta. Okej, gå inte så nära. Inte på elva. Inte på elva. Tio. Elva. Sjutton. Arton. Nitton. Nej, nej, nej! Neråt, neråt, neråt. 20. 21. 22. 23. Vad fan håller vi på och ritar? Got him! Åh! Så jävla snyggt. Är vi tillbaka här igen? Nej, det blir någon lika. Nej. Oj då, oj, oj, oj då. Du, vi ska fortsätta ha ner alla de här. För det är en jävla trofé där. Oh, don't tell me we have to play with every toy Rose has. Labyrinth games. Oh, those are fun. Why are you so excited? Well, I used to love them as a child. Well, I've never seen you play them with Rose. Of course I have. She beats me every time. Men fan vad svårt det är att komma upp. Okej, den här jävla råttan. Ja, varför är det en råtta där? Den här. Looks like he's interested in some cheese. Vi får gå till den här och få ner för. Okej, vi ska få över råttan. Kan vi börja? Ska vi börja här borta eller? Den här lyser. Ja, den där är min. Okej. Okay. Ja, men du... ska till osten då. Ja. Yeah. Måste... Vad är det här? Vi går nog med vikt på han, ja, precis. Oh, inte innehålla, inte innehålla. Åh! Here we go. Nej, vad fan? Nu måste vi... Nej, nej, hit. Åh! Oh! Oh! Fuck. Okej, vi börjar hit till vänster. Så upp i mitten. Ah! Nej, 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 nej! Ner här, ner, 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 ner. Oh. There we go. Och nu kan vi inte misslyckas. Easy. Så jävla lätt. Åh, den där ser mindre lätt ut. Fuck. Den där ser mindre lätt ut. Oh man, Jesus Christ. Okej. Okay. What? Wow, okej, okay, börjar bra. Bara rakt uppåt och så in i det här hörnet så kan vi vila lite. Och nu så ner i nästa hörn. Ja, precis. Ja, det är jättelätt och sen upp. Ja, men det här var ju lätt ju. Ja. Oj, shit. Och så upp och sen i det här. Ja, ja, ja. Rakt upp. Det här var ju jättelätt ju. Och så och näst. Sen... Ja, det här blir lite svårt för nu måste han åka rakt. Men det borde ju vara så där. Och så tar den i hörnet här. Så, okej. Okay. Got him. Fucking ja, och så. Nu trycker du på knappen. Nu... Oj, jag kollar på fel skärm. För nu får väl han en ost. Yeah, gud vad glad han blev. Åh, oh, thanks. Åh, oh, kolla vad taskiga vi är. Han går mot. Got him.
Wow. Okej. Okay. Nej, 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 nej! Jag trycker alltid på fel knapp, Peppa. Oh shit, nej! Oh shit, oh shit, oh shit! Okej, okay, den börjar sjunka direkt. Nu lär vi hoppa samtidigt. Ja, vi hoppar över på ettan tillsammans. Yes, och sen lär vi hoppa över till tvåan fort. Japp, vi hoppar 3, 2, 1, hopp. Nej, jag kommer till klar. Jag lever. Jag missar. Åh nej! Okej. Okay. Kommer vi upp på den här nu? Ja. Hoppa. Easy. Hur lätt som helst. Verkligen. Vad är det här för jävelskap nu då? Okej. Okay. Antar att om vi släpper så går han tillbaks. Nej, det gör han inte. Jo, han går tillbaka sakta. Jaha. Men vi kommer ju inte vidare. Jo, undrar om vi ska hoppa mellan... Vänta. Ta den... Ställ dig på den gula du när jag trycker ut. Kan inte du hoppa mellan vägg och vägg? Ja, gjorde jag åt fel håll. Ja, sådär. Och så gå in till kanten. Kan inte du hoppa mellan vägg och vägg här nu? Jo. Oh, yes. Men jag ska ju också upp, så jag måste... Här finns det en krok. Och så finns det två till spakar här uppe. Jag ska upp, jag kommer. Ta... Ja... Nej! Okej, vi båda måste nog vara här nere tillsammans, så... Vi måste ta dem här och sen släppa samtidigt och springa. Varsin sida då? Ja, jag tror det. Jag springer till grön, ja. Nej, du springer till grön och jag springer till gul. Okej? Okay? 3, 2, 1. Okay. För att det är längre för dig att springa. Ja. Släpp. Got him. Nej! Ja, missa. Okej, vi testar igen. Okej, nu är jag med. Undrar om man bara kan hoppa över. Jag tänker testa hoppa rakt fram, ja. Jag släpper. 3, 2, 1, släpp. Yes. Så missar jag ändå, driver du med. Nej, men det går inte att hoppa på den här sidan. Jag måste gå och testa och hoppa en gång bara. Ska stå här och vänta. Okej, jag håller i den. Jag kan hålla i, Går inte. Jo, men det är väl de där väggarna du ska hoppa på, ja. Det går. Men då, jag klarar mig nog själv nu när jag hoppar rakt fram. Okej. Jag håller den gröna åt dig. Go. Let's see. Kom igen! Got him. Okej, vad gör de här för något då? Det vet jag inte. Öppnar dörren där nere. Ja. Nu har vi snart spelat i 2 timmar också, så ska vi snart avsluta. Vi tar oss ur det här så slutar vi. Ja. Yeah. För vi har massa saker att göra. My finger. Ja. 20 minus 8 plus 0 är lika med 12. Pull my finger. Ja, det är ju ett finger uppe i taket. Kan du... Man... Kommer man in? Jag bouncear upp dig då.
Testa... Kom och stå på den andra. Ja, vi ska nog fylla fisbruppen. Aha. Ah, yes. Men... Ja, en ska... Testa hopp... Ja, jag står på den där, så testar jag att fylla den åt dig. Vad händer nu? Är den... den går den inte att studsa på om du hoppar? Så. Jag tar att ska över dit sen. Nej, gick inte att ta den. Åh, gud, vad nära var det. Okay, men det går men... nog om du studsar på andra pruppåsen. Så ta den där först. Och sen tar du den här. Ska jag till den nu? Aha! Eller kunde man... Funkar inte den här? Jo då. Och nu? Nu ska du nog... Ja, så ska du göra samma sak åt mig. Åh, herregud. Vilken är det här då? Grön här först. Rätt ballong. Den gröna först. Grön först. Ja, ta lite tid. Yes, ta den där. Du kan hoppa på den där. Got him. Got him. Oh, here we go. Låg det en hamburgare på bordet där? Jag tyckte nog att jag såg en hamburgare. Jajamensan.